Och lätta upp lite, lite mer galopp. Så lätta lite i handen liksom. Jävlar vad den hoppar upp sig. Den håller ju rätt på sina fötter i alla fall. Ja. Jag tror inte det här är så tokigt. Ja. Jag tror att det här kan vara något. Ja. Det är lite Lisa styr på hästen då. Tänk på... Jag tror också det. Hon är så rätt i kroppen också. Jättebra Lisa. Skitbra!